Du. Testa nyheter, ja det var väl bra. Fyra inne, god morgon. Jag hoppas ni hör mig. Jag flyttar micken närmare mig. Jag står utanför här. Om jag går ut lite så kan ni få se. Här ska vi se. Så. Där har vi Costco. Det är öppet här nu. God morgon. De öppnade redan 8. Jag har redan varit inne och filmat med en annan kamera. Så att det blir YouTube också. Så är det så att ni missar lite saker så kan ni gå in och kolla på den långa filmen. Plus att kvaliteten är bättre. Hej, hej! God morgon! Hur är ljudet? Är ljudet okej? Woop, woop, taggad. Bra, bästa, bästa. Vi ska köra. Jag är också taggad. Det är skitkul. Jag har inte sovit så mycket. Ni ser ju inte grå under ögonen här. Men vänta på den här fler. Jag tänkte att jag skulle ta en kaffe här på morgonen. Och här bakom mig så får man då chilled coffee. Så vi går och tar en liten chilled coffee här från gänget. Vi har... Är det tre olika varianter eller? Två olika. Och enda skillnaden är att den här blåa är utan socker. Men det är bra. Men det är bra. Men ibland så behöver man lite socker och energi också. Ja, jag förstår. Men just nu så känner jag mig... Jag trycker bara här. Du trycker bara på knappen. Så här. Okej, nu kör vi. Okay. Kolla! Fantastiskt. Ja, det är bra som helst. Ja. Men jobbar ni på Espresso eller på Starbucks eller? Nej, ni är här eller? Jobbar för Starbucks. För Starbucks, okej. Okay. Men kommer ni vara här? Idag imorgon är vi här. Ja, idag imorgon, okej. Okay. All right. Starbucks, Espresso, Coffee, då kör vi. Tack så mycket. Inga problem, ha det så. Hejdå, hejdå. Då ska vi se, hur många vi inne? 112 vi inne. Vi tar och smakar på den här... Så, nu blir det bättre. Lucky shot. Vi ska kolla allting. Det här kommer ta ett tag. Alltså jag har redan varit inne. Jag fick typ... Det tog en stund att gå runt kan jag säga. Men vi betar av allting. Ja, det var gratis. Gratis. Det är mycket gratis där inne. Och jag har inte gjort det. Jag tänkte skulle vänta på er. Och så får vi prova lite saker. Dock är det tidigt på morgonen så jag vill liksom inte äta för mycket socker. Därför tog jag sockerfri espresso här. Ja, också hjärtat av stolthet. Ja, bäst. Tack så mycket. Nu ska ni göra för jobb. Ja! Alltså, ja, vänta nu ska ni få se. Vi inväntar lite mer folk. Jag fick med när de klippte bandet här på morgonen. Jag smet mig in här. Kön var där borta, men jag kom in här. Så det var jag och alla som jobbar här som stod här. Så jag fick med det. Bästa. Tack för att du delade liven. Bästa. Okej, vi kör igång. Jag tror jag kastar den här. Den var god. Den var god. Ja, ja. Så, nu tar jag upp stället. Och sen kör vi igång då gänget. Jag ska vända på kameran. Är det billigt där inne? Ja, du ska få se. Se vad ni tycker själva, om det är billigt eller inte. Oj, så. Där. Let's go. Okej. Nu kör vi. Jag ska byta vinkel. Vända på kameran. Det var så länge sedan jag körde live här så att jag fick inte avsluta liven här. Det går ju inte. Förbättra. Ah, så. Så, kameran är vänd. Nu kör vi igång. Så vagnarna kan man ta här utanför. Och så går vi in. Vi ska inte filma henne där nu. Hon inte var med på video.
Nu går vi in. Igen här. Mycket folk. Det var inte så jättemycket folk här på morgonen, men... Jag ser om det är lite kö här. Jag heter Crazy Patrick, samma på YouTube. Hej. Hej, jag var inne. Ska jag visa igen eller? Där. Ja, please. Ja. Så, där är medlemskap. Så, tack, tack. Då kör vi då, gänget. Här börjar vi då. Det är alltså frysar, kylskåp och den här tvn. 37 000. Ja. Vad var det för märke på den då? Var det en LG eller? Nej, det var en Samsung. Sorry. Samsung. Invigning. Ännu mer. Jag tar det här successivt nu då. Så att vi hinner med. Vi börjar med tv-apparater. Så här mycket har inte gått tidigare. Varför är det så mycket folk här på en torsdagsmorgon? Bra fråga. Många tar en ledig för att komma hit kan jag tänka mig. Som jag själv. Så. Ja, nej, jag har inte gömt några saker, jag lovar. Jag hade inte tid. Men det finns faktiskt massor med saker här. Massor med saker. Dammsugare. Det här har jag inte med ännu mer tidigare. Costco, exakt. Ännu mer tv-apparater. Costco Wholesale. 257 inne. Vi kan nog pumpa upp lite mer gänget. Så dela gärna liven. Den här liven kommer förmodligen spara. Så kan jag lägga ut den efteråt. Jag tänkte att jag ska lägga ut hela på YouTube efteråt. Högtalare. Vad är det? Kyckling curry. Ja, de har massor. Det kommer. Häng kvar gänget. Och här har man nallebjörn. Jag måste bara kolla vad de här nallebjörnarna kostar. Innan jag går vidare. Hej. Tack så mycket. Kläder och mat. Absolut. Det kommer. Doftljus. Resväskor. Här har vi de här. Undrar om de här är till salu. Vi ska se. Här är Apple-produkter bakom också. Kostar de 2,5? Nej, här. Kolla. Plushbear. 2,000. Hej. 2,000. De ser inte lika stora ut. Som min. Vet inte om de är det alltså. Kaffemaskiner, fritöser. Och här har vi julgransbelysning. Vi tar det sen. Uppe är det på Lego. Ja. Här är MacBooks. Och du har någon som är en iPhone kanske här. Apple. Watch Ultra. Tjena, tjena. No, I'm actually live. Really? Yeah. 300 in. 14, vet du, är det bra pris? En iPhone 14 Pro. 256 gig. 16 000. Inte min butik. Dyr butik. Jag vet inte. Nej. Hur är priserna generellt så här om du jämför med typ Elgiganten och grejer, vet du det eller? De är mycket bättre. Är det så alltså? Ja. Det är till exempel, jag tror att det var vår MacBook som jag hade. Ja. Den var 2000 kronor billigare. Är det så? Ja, okej. Okej. Apple AirPen. Mer Apple-produkter. Det kommer ta ett stund här nu hörni. Och här var jag tidigare. Nej men vi betar av oss här borta. Fråga om skattjakt där. Finns det skattjakt? Har ni skattjakt? Ja, vi har inte fått veta någonting om det där. Så vi vet inte vad grejerna finns eller något. Nej, okej. Men det finns en skattjakt? Ja, men det gör det. Okej, det finns en skattjakt. Vi ska inte ge oss in på någon skattjakt här. Nu ska vi göra en när vi visar runt allt. Jag fortsätter bort här. 3D-printers, ja. Vad hade vi den då? Vad hade vi 3D-printers? Var det där, eller? Yes, de är här. Ja, de är här.
Nu ska jag se. Ja, här var det. Här, jag gick förbi den. Sorry gänget. Vi går tillbaks. Här, 3D-printer. Vad kostar en sån här då? 4 000 kronor en 3D-printer. Ja, jag vet ingenting om just 3D-printers. Men det är säkert bra. Och här har vi Chloe, väskor, klockor, smycken. Ja, jag har fått en TikTok. Ja, vad bra. Den är här på smycken. Andra sidan. Och här, ringar, klockor. Lego, jag vet inte. Vi kommer till leksaksavdelningen sen. Vi kör igenom här. Jag får nog beta av. Det var väldigt mycket folk runt här. Alltså jag tror att klockavdelningen och smyckavdelningen är ganska populär här. 22 000. Longless. Ja, jag missade Versace tror jag. Jag hittade där borta. Ja, det är Stockholm. Så. Vad hade... Hade Versace, hade de någon sån här kepsar och sånt, vet du det eller? Oh, inte vad jag sett, det är så pass mycket. Ah, kläderna är ju där, kläderna är borta. Här är ju det väskorna. Ja, ah, exakt. Louis Vuitton. Ja. Louis Vuitton. Här har vi klockor, kolla här. Här har vi väskor, sorry. Hej. Hej. Där. Okej. Vi betar oss vidare här nu då. Nu är man, alltså man går ju vilse här, hej. Sorry, jag hinner liksom inte se kommentarerna eller svara så mycket. Jag kan inte köra live tillsammans med någon just nu, tyvärr. Ingen duo live. Filma priserna. Det kommer. Här är printer. 5 och 4. Alla priser kommer. Ja, det är Costco. Vad kostar sån här då? UHD. Det var ganska bra pris, eller? Nej, det var roboten. Jag tror det var tvn. Okej. Okay. Samsung-dammsugare. Julsakerna kommer sen. Nu beter vi oss vidare här. Vidare. Så jag liksom inte missar någonting. Sen viker vi av. Det här, de där gillar jag.